Dado. TV. Blocket. Blocket. Blocket, ja, hej. Hej. Ja. Ska du få... Bara öppna här så kan du få kolla på den. Det gick fort. Hej, ni två. Vad bra. Ja, gå in med skorna. Det är ingen fara. Ni behöver inte ta av er. Jag och Lena, vi ska storstäda snart. Så. Ja. Jag och Lena då, min tjej, vi väntar ju tillökning sådär. Så att vi har en liten användning för en 3D-TV. För det är inte så bra för barn och sådär. Men för vuxna så är det helt okej. Okay. Och den är helt ny och sådär, funkar alldeles utmärkt, så att, ja, och, ja, den är helt nyköpt och sådär, i stort sett, så att, den har USB-ingång, och man kan koppla upp den med iPhone, ja, så kanske vi provar den, så här, ja, varsågod. Den har 4 HDMI-ingångar, den har digitala ljudutgångar, perfekt för surround, om man... Sådär. Så, nu kommer den igång. Ja, vad var jag någonstans? Jo, och den är 50 tum, den går att köra stillbilder också, digitala, JPEG, GIF, allt som man kan tänkas syssla med. Jag fotograferar ganska mycket och gillar att använda den som en slags, ja, storbildsskärm för foto och sådär. DVX, Converter, HDMI 3D såklart, Blu-ray, kompatibel med PS3-an och... Ja, den är i stort sett det senaste på marknaden så att säga. LG har ju jäkligt bra kvalitet. Ser du ju? Jag skrev ju 10 000 på Blocket. Zašto mi oni smo prije nabavili? Ne znam. Men det går ju självklart att diskutera vid en snabb affär och sådär. Vi kan ju säga, ska vi säga 8000? Om ni tar den nu med en gång. Jag checkar. Ja, ni tar den? Men vad bra, ska vi skaka hand på det sådär. Vi är bestämt det nu, 8000. Hörrni, vänta lite, hörrni, vad gör ni? Kan ni bara ställa ner den så vi får diskutera det här bara? Det är lite olustigt. Man kan inte bara ta en 3D-TV och hos folk. Det förstår ni väl. Det går inte. Utan vi... Johansson. Ja. Vi tar TV. Okej? Okej. Hej. Tako. Enso, čuvaj, nemoj sve bobe na ovaj čuš. Samo lagano. Pa stav. Ne bude tispa mi. Neće. Tispa mi služiti. Neće, mi smo samo laganice. Čekaj, zanesi malo. E, to. Bravo.